Sun Rewards. Med det får ni en bonusnatt för var tionde natt som ni bokar på hotels.com. Om ni till exempel bor 3 nätter i London, 4 nätter i Rom och 3 nätter i Paris, så bjuder vi på en natt som ni kan använda på tusentals hotell världen över. Welcome Rewards. Samla 10 nätter och få en bonusnatt. Hotels.com. Wake up happy. Det spelar ingen roll om du känner att du bara är något som är hungrig.